Idag är sista dagen för FNs klimattoppmöte COP30 i Brasilien. Ett möte som tidigare år har varit superhett, men som i år har fått ett något kyligare mottagande. Men hur ser det ut i investeringsvärlden? Vi ska ta pulsen på de gröna pengarna tillsammans med Erik Eliasson. Varmt välkommen. Tack så mycket. Du jobbar ju med ansvarsfulla investeringar. Hur mycket bryr man sig då om vad som sägs på ett mestadels politiskt möte som COP30? Och ett sådant typ av möte är väldigt viktigt, för det sätter ju riktlinjen vad gäller globala åtaganden, vad gäller olika typer av regelverk, vad gäller politiska prioriteringar. Och det är något som har stor betydelse också för hur vi då investerar. För det påverkar också vilka sektorer som är intressanta, vilka teknologier. Och på så sätt så kan vi också utifrån det som sägs och diskuteras på den typen av möten, är något som vi också använder för att tänka ut också hur det påverkar våra investeringar och våra portföljer. För några år sedan så åkte alla till FNs toppmöte, men nu är det ont om kändisar i år. Händer det ändå viktiga saker där? Det är viktigt att komma ihåg att de flesta diskussioner sker bakom stängda dörrar, där olika länder förhandlar. Sen är ju COP en väldigt viktig mötesplats också för näringsliv, för civilsamhället, för andra viktiga beslutsfattare, också för att diskutera mer informella initiativ och annat kopplat till omställningen. Så att trots att det är mindre kändisar som sådant, så är det fortfarande lika relevant som tidigare. Kan du sammanfatta det viktigaste som har kommit fram i år? Nu är det som sagt, pågår det fortfarande, och det brukar ju ofta, de här mötena brukar också gå på övertid, så att det brukar ju ta en tag innan det kommer någonting ut av dem på så sätt. Jag tror inte vi ska ha förväntningar att det blir samma typ av beslut som vi såg i Paris 2015 eller Kyoto 1997. Man diskuterar väldigt mycket det här med hur man praktiskt ska implementera olika åtaganden som man har satt på nationell nivå. Det är mycket diskussioner runt hur man ska finansiera omställningen. Fortsatt väldigt mycket oklarheter i vilket roll ska utvecklingsländer spela runt det. Och sen är den här diskussionen också vad gäller fossila bränslen och huruvida det ska fasas ut eller inte. Men det blir intressant att se kommande dygnen egentligen vad man beslutar. Över 30 länder motsätter sig utkastet från Brasilien, då det inte innehåller en väg framåt för att fasa ut fossila bränslen. Det här uppger Colombias delegation. Finns det en lösning på den här konflikten? Och det här är som sagt någonting som har diskuterats mycket. Det är mycket dilemman kopplat till det, och det är synd att man inte kan riktigt enas om exakt hur man ska formulera sig runt det här med fossila bränslen. Det som är viktigt att komma ihåg är att det byggs ut väldigt mycket förnyelsebar och grön energi i världen, trots att det inte finns beslut kopplat just till exakt hur den här utfasningen av fossila bränslen ska ske. Så trots att man kanske inte kommer fram till en lösning eller ett beslut som är så kraftfullt som vi kanske skulle vilja, så tror jag mycket på att marknadskrafter kommer också spela en roll just i utfasningen av fossila bränslen. Om vi lyfter blickarna från COP30 då och tittar på näringslivet och börsbolagen. Hur hett är hållbarhet egentligen? Så hållbarhet är fortsatt en prioriterad fråga i näringslivet. Det finns ju mycket krav kopplat till regleringar. Det finns krav från kunder, från investerare och liknande som driver på utvecklingen. Det vi har sett de senaste åren, det har gått väldigt mycket från åtaganden mer till initiativ och hur det ska implementeras i företagen. Men det är fortsatt en viktig fråga för näringslivet, trots att hållbarhet som sådan för samhället kanske har kommit lite i skymundan av andra viktiga frågor som försvar, inflation, kriminalitet. Någon som inte verkar anse att hållbarhet är hett är ju Donald Trump. Hur påverkar detta agerandet i näringslivet? Och det har självfallet betydelse. USA är fortsatt en väldigt central del av det globala samfundet. I tillägg till det så är USA också väldigt central för ekonomierna. Vi börjar se lite samma tendenser i Europa också, att det finns den här anti-hållbarhetsagendan som mycket drivs av vissa partier kanske på högerkanten i vissa europeiska länder. Det som är viktigt att tänka på också, det är ju att om man tittar på USA exempelvis, så sker väldigt mycket av utvecklingen av hållbarhet på delstatsnivå och drivs ju också väldigt mycket av marknadskrafter. Så vi ser ju att det är fortsatt en väldigt stor utbyggnad av grön energi i USA, trots att man från Donald Trump tydligt signalerar just att man inte ska fokusera på det. Du var lite inne på försvarsfonder tidigare. Sparer flyr ju gröna fonder och vänder sig bland annat till försvarsfonder istället. Vad kan det här få för konsekvenser? Så generellt så är det ju trender i investeringsteman
Och det har ju varit, de senaste åren har det varit väldigt mycket fokus på hållbarhet. Senaste tiden så har just försvar tagit över, det vill säga en ännu större fokus från investerare. Och det här är ju ganska naturligt att det sker den här typen av skiften. Det som är viktigt att komma ihåg just runt hållbarhet är att hållbarhet är en väldigt långsiktig trend. Samhället behöver investera väldigt mycket de kommande 20 åren i omställning till ett mer hållbart samhälle. Så att jag tror att investeringstrenden som sådan kommer komma tillbaka och vi kommer se mer av den också kommande tiden. Kan vi uppnå ekonomisk tillväxt och minskade utsläpp samtidigt? Absolut. Och det har ju skett i väldigt många länder de senaste 30 åren där man har både haft ekonomisk tillväxt och samtidigt också minskat sina utsläpp. Så det är definitivt någonting som redan idag sker och jag är övertygad om att kommer vara möjligt också i framtiden. I tillägg till det är det också viktigt att tänka på att många av förnyelsebara energikällorna är också billigare än annan typ av icke förnyelsebar energi, vilket också är självklart något som också kan bidra till ytterligare tillväxt för samhället. Tack Erik för att du kom hit till EFN och tack till dig som har tittat. Vill du läsa mer om COP30 eller andra ekonominyheter fortsätter rapporteringen på efn.se eller i vår app EFN. Vi som har jobbat med den här sändningen tackar för oss.